1000 kändisar ni har på kollektionskurs med hela världen. Jag är kass i matte och min ridlärare hatar mig. När Sanna har tid så kan jag få sätta igång nu. Kan du visa dig, jävla kärring? Och så finns det en kille jag gillar. Stinker verkligen hästar. Men en dag förändrades allt. Det kom 3 arabiska fullblod med ett plan. De var en gåva från ett annat land till svenska armén. Och de ställdes i ett stall nära där jag bodde. En av dem var en svart hingst, Shadil. Men det var så arg, som är ju lite äpple. Är du här nu? Nej, det är min tvillingssyster. Slaktas! Vi gömde oss i ett övergivet torp mitt ute i skogen. Jag vet vad han är någonstans. Till slut fick de reda på var vi var.